mina målar ligger liksom ligger i skymunna. Så är de med sin te och sparkar boll och hoppar bok. De gnir i terrängen, ni ska tro att det går unna. Och Julius är skrampa en ny paddock. Och lagårdskarna spottar snus och talar om avside. Med verklig sak och sak, för han har släktingar i stan. I Skinnamåla nu det slut med kvällens lugna fride. På Karlsons havre åker har de fotbollsplan. Nästan halva natta gnor de sömbesatta. Och tungra de dinglar kring haka som en slips. Och de blir så matta så de kan ej fatta. I plogen dagen efter vilket lätt begrips. Och när de gnott med träning fram till mitten upp på juli. Varenda dräng i hela socknen hade åderbrock. Och August ut i målet svettas värre än en kuli. Hans ben vart liksom krökta ut i rock. Sen bjöd det till sig ett farkalåg i Fru Hönsa lösa. Och klistra sjöfischer på varenda lagårdsknut. Och lagårdskarl la in en pajs och tryne börja pösa. Och så nu ska vi lära dem att veta hut. Byarna låg spridda, men på söndagens middag gick kärringar och gubbar man ur huset för till sig. Hur skäm hemma lag skulle vinna slag. Det landskamp ut i Skinnamåla skulle bli. Precis på slag 1:30 blåste de i pipa. Och Hönsa lösa låg ett skött i plyte på en back. Hans moster som var där på fribiljett och började lipa. Och folket skrek och som tur att inte bullen sprack. Om Skinnamåla sarge av och stängde vägen puta. Så ena örat lösta på de andra sen för halv. Publiken kört och jädringen i August han kan skjuta. Och han med örat böla som en uppskrämd kalv. Och de börjar ruffa, gro i kring och knuffa. Rättan fort i apoteket efter lasarol. Pia ifrån svängen, skrek till skranta drängen. Så här har inte pojkar slagit sen i fjol. Kring centerhalvens halva öra lindade i ett lakan. Sen sparkade i varann på alla ställen de kom åt. Och skräddans käring utav misstag fick en boll på hakan. Sen höll hon käften flera veckor efteråt. Och gubbarna gne in på plan och blandade sig i spel. Och mens de andra slog så gjorde skräddan 14 mål. Och August knäckte lårben tills de vann med en sel. På domarkraken gjorde de gemensamt kål. Långe Kåg och Skjulle och en annan drulle. De slog som rättarns piga fast det inte hörde dit. Framåt klockan 11 då slogs de med sig själva. För det var mera livat än för sparkerit.